Ja, jag befinner mig här på Nordbyggmässan och World Skills. Och bredvid mig här så har jag Kasper Svensson och Kalle Spång. Kasper Svensson, du har tagit dig ända till yrkes-VM då kan man säga. World Skills via yrkes-SM och var och tävlade i Sao Paulo här tidigare. Kan du berätta vilken gren var du som du var med i och hur gick det för dig där? Jag tävlade i grenen Plastering och Drywall Systems som är en variant av träarbetare som vi kallar det här i Sverige. Med gips och plåtreglar och spackling och stuckatörer och så här. Slutade på en nionde plats av, vad var det, 25? 18. 18 deltagare. Så jag är väldigt nöjd faktiskt. Vilka var de stora utmaningarna där och vad lärde du dig av att vara med där? Tempot är ju helt klart en stor utmaning. Att man ska hinna bli klart på de timmarna man har på sig under tävlingstiden. Och sen kvaliteten på övriga deltagare var ju fantastiskt hantverk allihopa. Så en wake-up call till EM då som kommer i december. Så. Vad har du för taktik inför EM i Göteborg här nu då i november-december? Det blir väl att finslipa det mesta. Allt kan alltid bli bättre på något vis. Framförallt backlingen och stuckaturen som är lite utanför min radie som snickare här i Sverige. Så vill jag bli duktigare på det. Så jag kommer lägga ner mycket, mycket tid på just den delen. Kalle Spång, du är till vardags yrkeslärare i Sala. Och vilken är din roll här tillsammans med Kasper? Inför EM och VM så är jag handledare då för Kasper och hjälper honom med träningen, upplägget, hur han ska gå vidare. För det som Kasper säger här med hastigheten på byggnationen, den har han, men kanske inte riktigt finslipningen där. Så att det är lite där vi ska titta på att få till de delarna där och de detaljer, att det blir mycket, att det blir bättre än vad vi hade i VM. Annars så kan man ju vara med och coacha och ge små tips då till hur man ska byggnadssättet för att vi ska få allt på plats då under den tiden. Det är ju 10 timmar till konstruktionen och det klarar Kasper bra i VM. Där var han först av länderna som tävlar just med konstruktionen där. Men sen missade vi lite grann i vinklar och det som skulle mätas, de mätpunkterna som var.